skal vi gjøre kanin og putte marsipan. Og for å gjøre en sånn her kanin, så behøver du 3 bollar til koppen, og 2 bollar til moroten, og samt 2 ögon. Pluss de her 3 verktygen. Og det du börjar med å gjøre, det at du tar den store bollen, og ruller den mellom hendene litt, så at den blir litt droppformet. Når du har rullat den till droppe, så tar du nästa del där i huvudet och så rullar du den till den droppe. Och när du har båda 2 rullade, så tar du det här verktyget, trycker igenom det på den bollen. Kalle, kommer katten blanda sig. Sen gör du så här, trycker ner fingret lite där så du får ett stadja, så att den står lite bättre. Sen gör du ledaren på den här, du skär. Och sen när du har skurit i den, så tar du det här verktyget och trycker till lite med händerna också. Trycker det här så att du får lite den här formen till kaninens öron. Sen formar du lite ansiktet. Gärna här ska ögon sitta. Lite sådär kanske. Sen kan du göra ett litet kryss här. Och här kommer det en liten näsa. Så. Nu har du de två delarna. Och sen kan du sätta ögon på kaninen. Sen måste den ha en liten svans. Säger man svans när det är en liten boll bara. Så den var lite stor den bollen. Ta bort lite. Trycker ner den i hålet och trycker till. Sen ska vi göra moroten. Och bara rulla ut. Lite stor kanske jag rullar om den. Och så rullar jag ut den. Nu blir det lite bättre storlek. Och sen trycker jag ett hål längst uppe. Så här. Sen så rullar jag denna också till en droppe. Det är väldigt lätt för att allting ska rullas till en droppe i det här momentet nästan. Så det är väldigt lätt att komma ihåg. Trycker in den där. Kanske lite mycket grönt, men det gör ingenting. Sen tar du baksidan på detta verktyget, gör lite mönstring så att det blir mer realistiskt. Så, nu är det bara att lägga moroten där, trycka på kaninens huvud där. Och sen så blir det så.